vet väl att du som medlem i ME har tillgång till många olika samarbetsavtal som vi har förhandlat fram till dig. Här hittar du bra rabatter, förmåner och kampanjer från en rad företag som erbjuder det du behöver som maskinentreprenör med ett enda mål, att förenkla din vardag, både ekonomiskt och praktiskt. Här är några röster från medlemmar som använder avtalen, skräddarsydda projektverktyg och affärssystem. Behoven vi hade när vi tog kontakt med Next, det var att vi behövde digitalisera företaget här och samla liksom allt på ett ställe. Hade vi inte haft Next idag så hade ju vår administration varit betydligt trögare, tagit längre tid. Vi hade framförallt inte haft samma koll. Försäkringar för tryggare företagande. Anledningen till att jag har samlat alla mina försäkringar på samma ställe är att jag vill känna mig trygg och ha ett starkt fokus på det jag gör i min vardag. Det är ett försäkringspaket som är skräddarsytt för mitt bolag. Dessutom sjukvårdsförsäkringen som är bra och innebär att mina anställda har möjlighet att få sjukvård lite snabbare. Med rabatter på några av de hetaste modellerna. När jag fick provköra ID-Bussen så överraskades jag av komforten och räckvidden. Äntligen så fanns det en bil på marknaden som kunde leverera 40 mil. Då var det bara att slå till. För mig är ekonomin viktig och totalkostnaden är lägre att ladda en elbil när jag tankar diesel. Med extra kraftig rabatt på de 500 mest populära produkterna. Vi har varit medlemmar i ME sedan många år och utnyttjar deras förmånliga avtal både när det gäller inköp av servicefordon och material av olika slag till våra projekt. Med ME:s inköpsavtal så kan vi leverera en intressantare offert till våra kunder. Från Preem, OKQ8, Skogsbränsle och Sydpetroleum. ME Edition. Medlemspriser på maskiner från CAT. Även rabatter på service och förlängda garantier. Läs det senaste om alla våra avtal på ME.se. Här kan du som ännu inte är medlem också ansöka om medlemskap. Eller kika in i inköpsguiden som skickas ut till alla medlemmar.